Och kingen glider in. Tjena Sture! Tjena Petter! Men vi ses av dig. Skönt att hej då. Bra! Sture, fy fan vad gött att höra om dig där då. Ja men det är inte så här. Vad hände på festen igår? Jag såg att du såg det inte här. Ja men det var väl typ feta brudar och hon bara tjo, alltså det går inte att göra flickfest. Men Ja, flickvän. ja, det fick hon hon fanns ute. Alltså jag hängde med någon tjej och sen hon blond hår. Ja men det är ju också en fest som knulla. Jag tror fan. Vad menar du med det? Vad fan gör du? Hej Gunilla. Hej du är. Ja vad gött. Jag förstår inte hur du försvann från festen. Ja, jag är så trött. Men du, ska vi ta en pizza? Ja men självklart. Hur ska du filma därifrån? Men du ska ju krocka in i Jag är klockan är 53.